Logan. Hej alla mina små förklarbitar. Idag tänkte jag be en snabb video och berätta att jag är tillbaka för YouTube igen. Woo! Det har hänt ganska mycket i mitt liv. Det var därför jag till slut tog en paus. Och en av de sakerna såg ni i min förra video. Så jag var helt enkelt tvungen att ta en paus. Men nu så tänker jag ta en paus längre. Utan nu ska jag kämpa med YouTube och köra på helt enkelt. Jag hoppas ni kommer tycka det blir jättekul. Och jag var fortfarande jättedålig över allt som har hänt. Men jag tänker inte låta det fucka för mig. Så jag tänker köra på med YouTube ändå. Bara jag har er och ert stöd så tror jag allt kommer gå jättebra. I alla fall, jag har massa roliga videos jag ska spela in. Och jag är jättetaggad på att göra det. Och jag hoppas ni också är skittaggade. Jag hoppas ni också är skittaggade. Först vill jag bara berätta att jag har tagit bort min tandställning. Som ni säkert säger, det kommer komma en vlogg på det. Men vloggen kommer inte komma förrän om ett tag. För att mina tänder har inte läkt än. Och då ser man inte det riktiga resultatet. Så jag väntar med att lägga ut den eftersom att resultatet visas i slutet. Men vloggen kommer komma. Men ni ser i alla fall, jag har ingen tandställning. Jag känner mig inte som mig själv. Och just nu tandköttet är så långt ner så det ser för jävligt ut. Men det kommer bli bättre. Jag har lite roliga saker att berätta för er innan ni stänger av. För det första, som ni vet så har mitt Snapchat-konto blivit hackat. Och nej, jag har inte fått tillbaka det, tyvärr. Snapchat är så jävla sega på att svara helt seriöst. Det är omöjligt, jag ger upp nu helt seriöst. Ta du mitt konto din jävla hackare, lycka till. Ha så jävla kul, jag skiter i. I alla fall, jag har ett nytt Snapchat-konto till er. För jag vet att ni är slagna mig på Snapchat. Och jag gör ett nytt för er skull helt enkelt. Det är det minsta jag kan göra för er. Så här är min Snapchat, in och följ den. Fråga inte om namnet för att så grejen är jag skaffade den för ett tag sedan för att jag skulle kolla folks stories. Som att jag inte hade Snapchat hängde jag inte med i livet liksom. Alltså jag missade så jävla mycket så jag bara fan okej, jag måste skapa en Snapchat. Så var den hemlig och allting, det är därför jag heter Sneaky Bitch Show. Så skit i namnet, men skitsamma, det får bli den i alla fall. Så in och följ mig där. Jag kommer inte få några följare. Jag hade fan 150 000 följare på min förra Snapchat. Nu kommer jag inte få några alls. Fuck my life. Den andra roliga nyheten är att en webbshop kommer komma upp antingen den här veckan eller nästa vecka. Och där kommer det finnas så här mobilskal, t-shirts, tröjor och sånt där. Ja, ni förstår. Följ mig på Instagram så kommer ni få reda på direkt när den kommer upp också ifall jag inte hinner göra någon video om det på YouTube. Och på Snapchat, följ mig på Snapchat också. Alltså ni måste följa mig på Snapchat snälla, när jag kommer bli skitledsen om ingen följer mig. Jag kämpade för mina följare på min förra Snapchat. Och sen bara tog hackan över mitt liv. Så det kommer i alla fall komma upp antingen denna veckan eller nästa vecka. Så då hoppas jag att ni ser fram emot, för jag tycker i alla fall att det ska bli jättekul. Och en annan rolig sak är att jag i början av 2017 kommer anordna en massa fanträffar. Att jag har inte haft det på ett tag nu och jag saknar att krama er och jag behöver krama er. Och ni behöver krama mig, da. Det ska jag. Men jag kommer i alla fall göra en massa fanträffar för att jag vill träffa er. Och jag saknar. Så det kommer bli jättekul, så se fram emot det. Och det var egentligen det. Finns inte så mycket mer att säga, men jag har massa roligt på gång i alla fall. Jag hoppas ni är lika taggade som jag. Det här kommer bli jättekul och vi får helt enkelt försöka kämpa på trots allt som har hänt. Och sen blir också frågan en sak. Jag letar nämligen lägenhet i Göteborg just nu för att jag vill inte bo i Kävlinge längre. För jag har massa vänner i Göteborg. Så ifall ni vet någon som äger typ fastighetsbolag eller någonting, eller som hyr ut en tvåa eller trea ganska centralt, så maila mig på tobabullen@hb.com för att jag behöver det ganska akut. Jag kan inte bo kvar här och anledningen till att jag vill flytta till Göteborg är för att jag har jättemånga vänner där som jag vill bo närmare och som jag älskar och som finns där för mig och blablabla. Och jag vill börja ett nytt liv och liksom, alltså börja om på nytt liksom. Jag kommer aldrig kunna ta mig ur min depression om jag bor kvar i Kävlinge, det kan jag lova. Så maila mig om ni har några sådana förslag. Egentligen det jag hade att säga, jag har inte så mycket mer att säga. Förutom att jag älskar dig såklart, men det vet ni om. Men jag säger det ändå en gång, för ibland behöver man bekräftelse. Så att jag älskar dig. Och så vet du om det, jag älskar dig, du är skitsnygg. I alla fall, jag hoppas ni tyckte videon var jätterolig. Och jag ses nästa. Puss i min stans på svartnivlar. Förresten, jag glömde en jätteviktig sak. Min SVT-serie ligger äntligen ute. Jag länkar alla avsnitten här nere, så in och kolla. Ni får inte missa det, jag har kämpat så hårt. Så jag hoppas ni kommer älska det.